Ja, vad är nackdelen att kliva upp? Nu ser vi att oj, tappar man boll. Rebemark tappar nu boll. Kommer friläge Rättvik och 1-0 Jack Ternander. Det där läget som bäst. Nej, det borde han kunna se att det kommer en spelare. Spelare på insidan där. Tim Bernström plockar ner den där. Vi har 2-0. Vi ska se reprisen på den där. Det hände någonting med Rebemark. Nu har vi vänster halvspelare, vänsterback. Oj. Nej, han blåser bort det för offside. Jag vet. Gör man det så gör man det väldigt bra. Här bryter man tidigt. Oj, oj. Bort vid krysset. Där Hjelm bryter. Får klacka med sig bollen in. Oh! Oj, oj, oj. Kommer frimodig, går runt. Altberg kommer in i straffområdet. Mål. Gör mål. Ja. 75 minuter. Jag ska inte säga att det är matchavgörande, men nej, som tog bort dramatiken i matchen kanske. Ja, man vet aldrig. Får se vad Rasmus Plan gör här. Rasmus Plan åker ner och gör mål direkt. Det tror jag inte spelar någon roll om Västerås. Ingen offside. En straff. Ja. Det är klart han står väldigt nära. Ja, han står väl bra där. Ja. Ja. Men jag tror att ja, jag tror Johansson hade velat släppt den där. Ja. Rättvik leder med 4-1. Han har nog antagligen tagit en felaktig utvisning, så jag är helt övertygad att Johansson ville släppa den här. Men en säker straffskytt. Längre. Nu blåser domarna av matchen. Ja,